för dagen att aldrig mera, för att du blir gammal och du kan inte klara av det här. Och sen så ser ni ju att jag har besvär med faransen, jag har slagit ut på nosen och jag mår med käpp. Och man, jag blir 83 år i sommar. Men däremot att tala inför er alla kamrater här, det gör jag gärna. Och det överser nog om jag ägnar till då. Nu ska jag tacka föreningen för att den bildades överhuvudtaget av FN-kamrater. Det var ingen befäls på folk, utan det var kamrater som var på föreningen. Och det var en nödens stund för oss. Vi anklagades för sångeri och alla möjliga saker. Men så småningom har detta klingat av. Och delvis beroende på att man har i Sverige lärt sig lite mera om internationella förhållanden. Men också på att exemplen ute i världen, ifrån Bosnien och Somalia, visade på att vi i Kongo var inte så dumma att ta hand om asylsökande människor. Och jag har hejdats på gatorna och kamrater har sagt, så där skulle inte vi bära oss åt att lämna friställda områden med skyddade människor utan att bli arkebuserade i massavtal. Ja, det vet man ju inte hur man hade varit. FN-uppdrag är aldrig lika andra. Men vi tar ju lite tröst av vad den charmanta och avhållande föredragshållaren sagt, att de värsta problemen är ju kriget. Och vi gjorde väl en liten insats att vi får de värst utsatta människorna i hela hjälpprogrammet, de som plågas av krig och är olyckliga därifrån, de hjälpte vi en smula. Sen skulle jag vilja säga det till det här styrelsen som har ordnat den här trevliga tillställningen, att vi tackar er från hjärtat, vi FN-soldater. Det var ju inte några officerare utan på föreningen, utan det var soldater. Och ni har varje år ordnat en trevlig sammanslutning här, där vi har känt oss tillsammans och fått tröst och den värsta kritiken de första åren. Och nu kan vi andas ut en smula för att vi har godkänt betyg. Det var roligt att se Sven här. Vi träffades i Kongo och han kom som en varm, god kakelugn i ett vidrigt förhållande. Och vi hade tyvärr inte så mycket samarbete. Men vi förstår och respekterar hans arbete. Och hans föredrag var ju charmant. Inte mycket geografiska petitesser, utan det var givande människor i olika förhållanden som presenterar. Vi tror att vi i textsammanhang betyder lite grann, men vi tycker samtidigt en väldig beundran för de människor som ute i världen nu försöker hjälpa människor till bättre förhållanden. Och vi tackar mycket för Svens anförande att peka på dem så. Det är nyttigt för oss att inte bara titta på vår egen navel, utan vi måste också tänka med vördnad och med vårt hjärta för de som är ute just nu. Sen vill jag säga det att även om jag kommer att bli ännu galligare och kanske inte vet om jag var hette, jag har en anblicka här så är det väldigt trevligt att komma hit. Jag vet att det överser om man blir sämre och äldre. Och jag har ju många, många vänner här och det är min största glädje i livet att efter att ha varit tvungen att skicka ut er i krigsförhållanden, ni ändå har respekt och vänskap för mig. Det tycker jag är härligt. Och sen har jag min maka här och hon har varit med och hon har många vänner här bland er. Och det gör att vi är ett trevligt team varje gång vi ger oss hit
Vi är tacksamma att ni vill ha oss med och att ni vill ha oss som vänner. Tack ska ni ha för detta.